Hej, Johanna här igen. Idag ska vi prata lite om informationssökning, ett pedagogiskt tankesätt vid informationssökning då. Det första man behöver tänka på, som vi har nämnt tidigare också, så är ju att du har ett maktövertag. Och många gånger så kommer du att märka på kunderna som kommer fram till din disk att de känns lite aggressiva. Varför gör de då det? Jo, för att de känner sig i ett underläge. Och de är beredda på att du ska vara en besserwisser. Eller som min vän Mattias brukar kalla det för en Messerschmitt. Poängen med att kalla någon för en Messerschmitt så är att de ofta rättar en sen och säger nej, det heter besserwisser. Tada! Så att här hamnar man för att kunna sätta sig själv i rätt frame of mind, tankesätt. Så hamnar man alltså att tänka lite extra när folk vill ha hjälp med informationssökning. Jag är utbildad IT-pedagog dessutom och funderar väldigt mycket på det här med att hur behöver man agera? Och jag brukar börja mina IT-kurser med att säga ja, var beredd på att du kommer att känna dig lite obekväm här. Kanske till och med lite arg. Och vi behöver kanske diskutera varför det är så. Och orsaken är faktiskt någonting väldigt psykologiskt och enkelt. När jag sitter framför en dator och gör någonting. När datorn säger till mig på olika sätt att det där inte gick. Som IT-pedagog brukar jag säga att man hör i ett PC-klassrum så hör man pling, pling, pling. När datorn säger att det går inte att göra sådär men du fortfarande försöker att göra sådär. När man upptäcker att nu gör inte den här datorn så som jag vill göra och speciellt inte på den tidtabell som någon annan vill att det ska göra så känner man första känslan så är faktiskt irritation på dig själv för att du inte kan. Men den känslan tycker vi inte om så vi brukar projicera bort den känslan rätt så hastigt. Så följande fas är faktiskt att man blir irriterad på tekniken. Och tekniken har svårt att göra någonting annat än vad man säger till den att den ska göra. Och om det inte går att göra så som man har tänkt göra så då säger den till. Så efter en liten stund så kommer nog din hjärna att upptäcka att det är ganska fruktlöst att vara irriterad på den där grejen. Eller så upptäcker du aldrig det och fortsätter att vara irriterad på den där grejen. Men den där underliggande känslan finns nog fortfarande kvar. Det vill säga, jag kan inte, jag förstår inte, jag vet inte hur man ska göra. Så irritationen är först och främst på en själv. Sen försöker man desperat svänga det mot den där saken. Den där grunkan, det är den där grunkans fel att det här inte nu fungerar som det ska. Och då brukar jag säga att den tredje projektionen så är på den som är i närheten. Vilket oftast brukar då vara IT-läraren. Så då blir du irriterad på mig. Och om jag reaktivt reagerar då som lärare på att du verkar irriterad på mig för att någonting på din skärm inte går som det ska. Så den där inneboende känslan brukar ju vara att man blir reaktiv. Det vill säga att man blir lite irriterad tillbaka eller att man blir lite kort i tonen eller ser väldigt förbryllad ut eller alltså att man reagerar ju på det som den här människan kommer med. Men i det där pedagogiska, om jag som lärare skulle bli irriterad på alla mina studerande stup i kvarten för att de inte förstår eller inte vet. Det som då händer är att de slutar fråga. Och det här kallas lite för den dolda läroplanen också. För att egentligen vill man att elever lite ska sluta fråga för att man ska hinna gå vidare. Det här brukar jag säga när man använder IT i klassrum. Att det här är orsaken till varför lärare inte egentligen vill använda IT i klassrum. För om jag frågar i hel grupp, förstår alla eller har någon några frågor, då har jag ju gjort mitt jobb som lärare. Och i något skede uppfattar nog eleverna också att jag vill egentligen inte att de ska ställa frågor för att det tar ju upp tid. Så vi måste lite gå vidare. Så då slutar de fråga. Och då misslyckas du som lärare. Och för att du inte ska misslyckas som bibliotekarie och pedagog där bakom bibliotekariedisken så behöver du fundera på att hur ska jag reagera i en sån här situation?
Du kan inte skratta åt den här människan som kommer och är irriterad vid informationssökningen. Men vi kan göra så här som man till exempel gör med småbarn. Man kan visa med ett ansiktsuttryck. Man speglar med ansiktsuttrycket den känsla som de kommer med. Så kommer de med ledsenhet. Eller någon sorts sån här att man ser att nu blev det kämpigt. Så kan man visa ett bekymrat ansiktsuttryck. Och så kan man sen lysa upp i ett leende och säga: jag tror att jag vet hur jag kan lösa det där. Eller jag tror jag vet hur vi kan lösa det där tillsammans. Men jag behöver dig också. Så gör nu någonting om jag ställer dig lite mera frågor så att jag förstår var du är i processen och vad som händer. För det som blir svårt för mig som IT-lärare också och som kommer att bli svårt för dig som bibliotekspedagog så är faktiskt att inse var problemet ligger. Så du måste våga gå tillbaka de där stegen. Och det kan faktiskt kosta på ganska mycket att våga vara den som säger att okej, men om vi börjar från början och du visar mig hur långt du kom. Så problemidentifieringen är ditt ansvar. Sen är kanske lösningen inte helt och hållet på ditt ansvar. Och här behöver du tänka, jag lyssnade just på en lärare. Nej, förlåt, han var inte lärare, han var bara en farfar eller morfar. Han var en författare av något slag. Som pratade om det här med att folk var lite knäppa när de läser till sina barn. Det vill säga alltså att man läser hela sagan. Han gjorde då ett trick och jag tror kanske att han slipper undan med det här tricket bara för att han var en mor- och farförälder. Men han gjorde så här att han läste 3/4 av sagan och sen sa han, nu blev nog muffa trött. Och så säger barnen, nej, vi har ju inte kommit till slutet av sagan. Så sa han, men alltså, du kan ju börja lära dig läsa lite. Att här har du en liten ABC-bok eller någonting liknande. Så sa han inte. Men liksom att ja, men du kan ju börja lära dig läsa så kanske nästa gång kan du läsa sagan till slut själv. Och han använde det här då med jämna mellanrum för att då trigga till läsning. Så här handlar det också om att du ska inte överhjälpa. Jag kan också säga, igen pratar jag ju om att jag genomgår diagnostisering för autism. Och inom autismen till exempel så finns det en sån här som kallas liksom för höga frihetsbehov. Och det här kan du märka hos dina kunder också, eller hos dina besökare. Inte kunder, besökare. Så kan du märka hos besökarna en sån här tendens till att de upplever att du tar deras frihet ifrån dem också. Och det här behöver man vara känslig för som pedagog. Och kanske ställa också nyfikna frågor. Och det är de här nyfikna frågorna. Du verkar som att du kanske vill göra det här själv en stund. Du får komma direkt, det inte fungerar igen. Sen så måste vi gemensamt, och det här är en sån här till mänskligheten, PSA, Public Service Announcement. Vi måste sluta med att säga till folk exakt vad de ska göra. För folk vill egentligen inte göra exakt så som man säger att de ska göra. Så ett sätt som man till exempel jobbar med autistiska barn kring det här så är alltså att man ger alternativ. Vilket betyder att man ger inte med en hel frihet utan man ger dem alternativ. Så istället för att räcka en bok till ett barn och vara sådär, den här ska du läsa. Så kan du sätta fram 3 böcker. Vilken av de här skulle kännas intressant? En jättespännande sån här informationssökningsgrej som leder till läsning. För du kan alltså hjälpa till också att trigga till läsning genom informationssökningen. Och då beror det här ju lite på ålder och vem du pratar med förstås. Men så här gjorde alltså en lärare i sitt klassrum. Och det här triggar alltså till läsning. För läraren uppfattar att de hade en bokhylla i klassrummet med massor med böcker som ingen rörde någonsin, inte hon heller. Och hon tänkte då att men det här fixar vi på något kul sätt. Så hon satte alla pulpeter till sidan och så satte hon ut alla böcker på golvet i en labyrint. Och den här labyrinten hade lite så här,
Det fanns liksom några aspekter till, men de är inte riktigt viktiga nu, de handlar mer om det där IT-pedagogiska. Men alltså, hon satte ut böckerna i en labyrint. Och poängen var att eleverna när de kom in i klassrummet och såg den här labyrinten, så var poängen att de skulle koda sin lilla runda robotboll att åka till en bok som de kunde tänka sig att läsa. Så de fick gå ett litet varv och titta på böckerna. Och sen så fick de sätta sig ner med sina plattor och fundera på hur man då skulle programmera, vilket de hade då varit lite tidigare. Hur man skulle programmera den här bollen om startpunkten var där i början av labyrinten. Och sen var poängen den att den bok man sen först rörde i, den hamnar man då att vara ambassadör för. Så alla kodade sina egna grejer och så hade man bara några bollar, så att sen så testade eleverna med de här och så fick de en bok. Och vart efter en bok hamnade då bort, så satte läraren till en annan. Vilket ju är en intressant lösning också. Så det här ska du fundera på som bibliotekarie också, att när kan du använda det här tankesättet. Och vart efter då alla hade en bok, oavsett om det då var i början av labyrinten eller i slutet eller vad det sen än var, så sa den här läraren att nu när du har boken så du får inte öppna den. Det sa man nog före också. Du får inte öppna den, du får titta på framsidan och så får du titta på pärmen och på blurben. Och på basen av pärmen och blurben så ska du nu hitta på en liten reklamfilm om det här. Och som en liten reklampresentation. Och du får hitta på. Det vill säga, för på vissa böcker fanns det inte en sådär ordentlig blurb. Utan man skulle då alltså hitta på. Och egentligen var uppgiften där att du skulle hitta på någonting oavsett. Att du fick hitta på någonting som inte ens fanns i boken. Och så skulle alla hålla en minuts liten presentation kring sin bok utan att öppna den. Och det intressanta med hela det här upplägget var att innan det här året var slut så hade läsningen ökat massor. Och orsaken var alltså att folk blev intresserade när andra pratade om sin bok. När man pratade om sin bok så blev man intresserad av den. Så då ville man läsa den själv. Och så fanns det andra som också hade blivit intresserade som sen stod på kö för att få läsa din bok. Och så hörde man någon annan som hade en intressant den och så ville man ha den. Och så ville man läsa den och så vidare. Så läraren sa att innan läsåret var slut så hade hon aktiverat alla böcker. Lite så det Marie Kondo. Ni vet att man ska klappa lite på sin bok för att aktivera den. Och så här och känna lite tacksamhet över den där boken. Så ett sån här enkelt knep som hade en helt i läroplanen inbyggd grej ledde till informationssökning på olika sätt faktiskt. Men i en mer sån här fysisk konkret sätt. Annat än den informationssökning som vi kanske pratar om när en kund vill ha eller en besökare vill ha ett specifikt material. Så för dig nu då så handlar det om att i det här informationssökningstillfället, beroende på ålder, så behöver du våga vara nyfiken igen. Du behöver våga ställa frågor. Du behöver våga vara tillsammans med den här besökaren istället för att vara opposit den, tänkte jag säga. Det vill säga, du kan inte vara mitt emot den. Och här brukar vi säga i handledning så brukar vi säga också att det här med att man sitter alltså rakt framför besökaren så här. Så biologiskt sett så är det ett attackläge. Vilket betyder att när man som bibliotekarie kan lite svänga eller vrida på den här genom då usability eller user design, det vill säga användardesign, så kan du kan ändra på utrymme, du kan ändra på din placering, du kan ändra på din vilja som vi pratade om i tidigare videon också. Att röra dig och att vara tillsammans med den här människan och så. Så informationssökningen, mycket viktig. Och än en gång så vill jag säga det här med, du ska alltså våga sluta fråga hur kan jag hjälpa dig? Miten voin auttaa? För det här hämmar folk. Jag vet inte om du själv har gått i en butik någon gång och fått frågan, hur kan jag hjälpa dig? Många gånger kanske man inte ens vet hur man kan hjälpa dig. Så jag vill utmana dig till att titta på vad besökaren gör snarare än fråga just det. Fråga istället någonting mer specifikt istället för sådär öppet. För många gånger har man som besökare
som en vag aning om vad man är ute efter eller i runda tag. Man har inte tänkt igenom det helt klart. Så när du då som bibliotekarie är i den här fantastiskt ärofyllda positionen där någon kommer och frågar efter din hjälp med informationssökning, så kom ihåg att prata och tänk högt medan du utför någonting, om du utför det direkt åt kunden, besökaren. Fundera också på om du kan få besökaren att söka efter det här och du bara kommer med. Det vill säga, finns det till exempel en dator någonstans ute i biblioteket som ni tillsammans kan gå till. Vi går tillsammans, så ser du hur jag gör, så får du kanske göra det nästa gång själv. Eller så får du göra det och jag hjälper dig och handleder dig vidare så att du får bli självständig och kan känna att nästa gång vet du själv hur man ska göra. Det finns en mängd olika sätt att uttrycka det här mer diplomatiskt än vad jag nu lyckades med. Men poängen i situationen är fortfarande: hur kan vi vara på samma sida istället för mitt mot varandra? Hur kan jag hjälpa dig från ett nyfiket läge? Hur kan jag lära dig den här informationssökningsprocessen, kanske till och med mer eller till och med lite djupare än vad den här besökaren ursprungligen hade tänkt att den skulle behöva. Men det finns så många sätt att öppna upp den här kommunikationen, och här behöver du tänka på inkluderande kommunikation. Så med inkluderande kommunikation menar man att man inte använder jag och du eller vi och du, eller ursäkta, inte vi, men alltså att det är liksom att vi helt enkelt särskiljer på något sätt den här med språket, för det kan lätt hända. Till och med att peka ut en besökare som första gångs besökare kan vara lite problematiskt, för då gör du det till en du och jag situation där vi är två olika saker och där jag till och med vill sätta en liten etikett på dig som att du är första gången här, då är du säkert helt nybörjare visst. Så här behöver du fundera på ett inkluderande språkbruk. Man kan googla och youtuba lite mer om inkluderande språkbruk. Och på icke-aggressivt bemötande eller lågaffektivt bemötande. Det vill säga, om du är uppjagad, upprorisk, nedstämd, alla möjliga olika saker och kommer med de känslorna fram till dig som bibliotekarie, då behöver du titta lugnt på situationen, utvärdera den, ställa vidare frågor, våga gå tillbaka i processer och titta på vad som har hänt utan att skriva den på näsan, som jag tror Pippi Långstrump sa. Jag ska skriva det på näsan. Men överhuvudtaget, du har makt, och har man mycket makt så måste man vara mycket snäll, som det står i en svensk reklamfilm någonstans. Är man mycket stor måste man vara extra snäll. Så hela den här situationen kan bli en alldeles stor guldgruva till det här med relationspedagogik. Det vill säga alltså att vi skapar en relation tillsammans. Kom ihåg att fråga vad kunden heter. Våga adressera den med namn. Våga vara tillsammans där helt enkelt och våga bemöta den här kunden. Och det kan jag ju säga som en som ibland har lite svårt med ögonkontakt, vilket lätt leder till att man tittar undan och blir lite sådär undflyende och ibland också känner sig besvärad själv av det här. Så här. Jag kan säga till exempel inom ADHD, så när man tittar för länge i ögonen så överstimuleras det hela. Vilket betyder att om man tvingar någon med ADHD att titta en i ögonen väldigt mycket, så då kommer den människan att sluta kunna koncentrera sig på annat. För att det kräver för mycket kognitiv energi helt enkelt att titta dig i ögonen. Så låt klienten titta bort. Och istället så kan man faktiskt och det här är ju lite sådär kontroversiellt, men man kan faktiskt använda beröring, lätt beröring på okänsliga ställen helt enkelt. Armen och axeln, liksom det är ett sådär okänsligt ställe som man kan lätt röra i. Man gjorde ett experiment faktiskt, ett socialt experiment inom biblioteken i Tyskland. För där hade de jätteproblem med att folk inte lämnade tillbaka sina böcker. Och
det man på något sätt testade här så var, kunde beröring avhjälpa det här? Och det är en intressant fråga. Så det som man gjorde som experiment var att man tränar bibliotekarierna i att när de gav böckerna, det vill säga alltså att man skuffade inte över böckerna till besökaren, utan man räckte dem så att besökaren var tvungen att ta i dem. Så räckte man dem på ett sådant sätt så att det nuddade i fingerspetsarna. Så mina fingerspetsar då som bibliotekarie så rörde i besökarens fingerspetsar när man räckte över de där böckerna. Bara genom den där lilla beröringen så lyckades man öka, och nu är det så länge sedan så nu kommer jag inte exakt ihåg siffrorna, men alltså det var stor skillnad. Skulle det ha varit så att det var 34%, att de hade faktiskt så låg återlämningsfrekvens som 34%, det vill säga de blev av med alltså tonvis med böcker. Men de ökade till över 60%. Alltså det var någonstans mellan 60 och 70%, så ökade den här återlämningsfrekvensen till bara med hjälp av beröring. Så osexuell, trygg, kravlös, vänlig, lätt beröring kan man använda när man tänker att det kan vara bra att göra så. Som till exempel om någon är väldigt upprörd till exempel. En lätt beröring på armen så kan faktiskt lugna ner så kallad emotional dysregulation. Men igen, man ska vara försiktig. Så man kan också fråga om lov faktiskt i dagens läge. Men det här var det för informationssökning. Det här är ett enormt ämne, gott folk. Jag har spenderat en stor del av 15 år att fundera på det här med aggressioner och teknik och ovilja och att inte våga och att inte vilja och att vara rädd att göra fel och så här. Och det här är ett enormt område. Det löns varmt att specialisera dig lite inom det här området. Och kom ihåg sen, icke-aggressiv, responsiv respons. Inte reaktiv respons. Det vill säga, du behöver inte matcha energin helt och hållet när den upprörda eller uppjagade eller ledsna kunden, besökaren kommer. Utom du behöver faktiskt bara spegla den känslan en liten stund och sen gå över till den lugna, trygga bibliotekspedagogen som hjälper folk på ett moget och trevligt